Hej på er alla godisälskade ute. Idag hade jag tänkt testa ännu mer amerikansk godis. Jag har ju testat amerikanskt godis i en video innan. Jag kan länka en beskrivning här nere så om ni vill se den. Så det här är alltså video nummer 2. Jag har beställt massa godis ifrån usagodis.se tror jag det. .com, jag vet inte riktigt, jag är osäker. I alla fall, jag har beställt massa godis ifrån usagodis. Så jag kommer dela upp till 2 videos. Godiset kommer testa den här videon och massa annat godis som ni kommer få se nästa vecka. Så att ni vet. Och godiset jag kommer testa den här videon är Milk Duds Made with Chocolate and Caramel. Och den här, Twix Peanut Butter. Den låter väldigt spännande. O. Henry Milky Way Midnight Dark. Och Snickers Almond. Fantastiskt många spännande smaker. Så att, som jag ser fram emot att testa. Och det är väl lika att börja med en gång. Jag vet inte riktigt vad jag ska börja med. Jag är mest sugen på Twix Peanut Butter. Så att jag kommer börja med den faktiskt. Twix är ju ett av mina favoritgodis faktiskt. Det var förr i tiden. Jag åt det väldigt mycket förr. Jag minns jag och en kompis brukade alltid, efter skolan brukade vi alltid köpa varsin Twix och varsin cola. Okej, här är alltså 4 stycken klassiska Twix bar så att säga. Och det är 2 till här i då. Det luktar väldigt mycket jordnötssmör. Jag tycker vi smakar den en gång. Men lite tråkigt. Vanlig Twix är ju... Twix är mest känd för den här kakbotten. Och så är det någon cola. Men här är ju istället... De har ersatt kolan med jordnötssmör. Och... gott utan tvekan, men det är lite torrt. Om jag ska vara helt ärlig. Jordnötssmör smakar ganska bra. Inte jättesalt. Ja, lite besviken faktiskt. Lite torrt, jag tycker det är väldigt torrt. Det förstör lite. Tyvärr. Idén var väldigt god, men... resultatet, lite torrt. Men kakbotten och... Jag menar, jordnötssmör är ju väldigt torrt. Och tillsammans med kakan så blir det ännu torrare. Tråkigt. Men... ändå väldigt gott. Jag föredrar ju Twix original. Alla dagar framför den här. Men den var helt okej, så att jag kommer ge den 3 faktiskt. Twix Creamy Peanut Butter får en 3. Lite besvikelse, men helt okej ändå. Vi kan ska gå vidare med. Vi kan testa Milk Duds. Jag måste säga att det här är en otroligt snygg förpackning. Och Milk Duds är ju... Är inte det sån här klassiskt biogodis tror jag. Men det är som gräddkola i princip. Alltså det är choklad. Och med kola. Så att vi öppnar väl. Jag känner mig så international när jag äter amerikansk godis. Så här ser det ut. Ja, men det är ju typ... Oj, de har smält. Oj, de sitter fast. Oj, okej. Okay. Jag tror inte de ska se ut så här. Men... Oj, vad stora de var. Jag förväntar mig inte att de skulle vara så här stora. Så här ser de ut. De har nog smält lite, tror jag, på färden hit. Men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Jag tycker vi smakar dem en gång. Choklad och så är det ju ganska seg cola. Inuti. Ja, men som gräddkola. Jag vet inte vilka som gör det. Är det Malaco eller som gör en klassisk gräddkola? Det var inte jättegod kolasmak om man ska vara helt ärlig. Det var lite seg. Jag tycker inte kolasmaken var jättegod faktiskt. Då tycker jag vår svenska variant är godare. Om man ska vara helt ärlig. Kolan smakar lite konstigt. Den har någon... Det smakar liksom blandning mellan papper och medicin typ. Ja, den är inget att klaga på. Faktiskt. De är ganska stora och snygga. Men nej, det här var ingen höjdare heller. Milk Duds var inte heller en jättehöjdare. Om jag ska vara helt ärlig. Jag kommer ge den en 3 också. Det är helt okej godis ändå. Men det är ändå, jag tycker vår svenska variant gräddkola är mycket godare än den här faktiskt. Lite besvikelse. Än så länge så imponerar ju tyvärr inte amerikansk godis på mig. Vi går vidare med... O. Henry, Nestlé. O. Henry är ju, vad är det för något? Peanutty caramel. Alltså, vi kan förvänta oss typ jordnöt och karamell. Så här, ah, snyggt. Alltså, det är någonting, jag älskar bars. Det är fantastiskt vackert. Snygg bar och luktar inte så jättemycket jordnöt. Men vi hugger in och smakar.
Inte alls vad jag förväntar mig. Jag förväntar mig att det ska vara lite crunch, men det här är alltså jordnötter i, ja men karamell, mjuk karamell helt enkelt. Väldigt söt karamell. Jordnötterna är liksom väldigt mjuka, så det inte är något crunch direkt. Det är inte som Snickers crunch så här. Det känns som att de har sugit åt sig av den här karamellgeggan och blivit mjuka. Men inget fel med det. Den tycker jag faktiskt var god. Karamellen tillför inte ett, det är väldigt sött och väldigt mjukt och så. Och smak av jordnöt och kokta aning att klaga på heller. Den tycker jag var god. Godast hittills i alla fall. Så jag kan ge den en 4 faktiskt. Jag gillar den här. Och Henry Bar får en 4. Jag tycker den var god. Best so far. Då går vi vidare med Milky Way Midnight Dark. Står det här. Rich dark chocolate, golden caramel, vanilla nougat. Låter gott. Jag äter inte så jättemycket Milky Way om jag ska vara helt ärlig. Jag vet inte varför. Men så är det. Jag tycker den var otroligt snygg förpackningen också. Den känns lite sådär, wow. Mystisk. Vi öppnar och smakar med en gång. Det här verkar bara, det är en bar bara här i. Okej, den är också lite krossad typ. Men vad mer kan man begära? Den kommer ändå från USA så att någonting lär ju hända på färden. Så här ser den ut. Snygg färg. Mörk. Och man kan se igenom att det är någon caramel och något nougat. Vi smakar. Den. Kolan. Den går väldigt otroligt krämig. Väldigt mjuk och god. Jag tycker mörk choklad tillför något utan tvekan till godis. Det är inte godare men det ger en annan karaktär till godiset. Och som jag gillar väldigt mycket. Jag föredrar såklart mjölk choklad. Men jag tycker inte det är helt fel med mörk choklad heller. För omväxlings skull. Och jag tycker som sagt mörk choklad tillför mycket till godis när man gör det i andra varianter. Även så här, jag tycker det här var gott. Det är godis lite mer karaktär. Det är ju smaken större, smaken bredare liksom. Det blir bara mer än det där söta, den där söta mjölkchokladen. Som också är fantastiskt god, men det blir något annat. Och den här vita nougaten är ju väldigt mjuk, söt, god. Kolan smakar också gott. Så att Milky Way Midnight var en hit faktiskt. Jag tycker den var god. Jag kommer ge den otroligt snygg färg också, tycker jag. Jag kommer också ge den en 4. Den förtjänar en 4. Den var god. Jag gillar den skarpt. Det mörka bryter liksom av mot det söta. Och då har vi den sista. Snickers Almond. Jag älskar Snickers. Snickers är utan tvekan min favoritbar. Hands down. Och det här är då istället för jordnötter så är det istället för jordnötter är det mandlar. Jag tycker mandlar är gott. Så att jag tror inte det här kommer vara något fel faktiskt. Vi smakar med en gång. Så här ser det ut. En klassisk Snickerbar. Man kan ju inte utseendemässigt veta vad som döljer sig under chokladen. Alltså det är jordnötterna som gör Snickers. Jag är inte helt såld på mandlar faktiskt, tyvärr. Jag föredrar jordnötter utan tvekan. Fast snabbt inte är ju Snickers den ultimata chokladbaren, så att den går ju inte att slå. Men ett bra försök ändå. Det är ju gott med mandelsmak också. Karamellen och nougaten tycker jag funkar tillsammans med mandlarna och chokladen. Så att den var god. Men inte så god. Då kommer jag den här. Ja men en 3, en väldigt stark 3 faktiskt. Jag tycker den var god. Den smakar inte lika bra som original Snickers såklart. Men ändå en god variant på den, så att säga. Då är alltså rangordnat smakerna som jag tyckte var godast. Milky Way tycker jag var godast av alla faktiskt. Jag tyckte den hade en väldigt bra smak. Alltså väldigt stor smak. Och den här mörka chokladen tillförde verkligen någonting. Och gjorde den väldigt god helt enkelt. Och väldigt annorlunda än resten av det här godiset. Så därför så blir den vinnare, tycker jag personligen. Och sen har vi O. Henry Baren. Som den var också god. Jag har just det här jordnötterna i
i karamell. Har jag aldrig varit med om förut. Inte i Sverige i alla fall. Så att, det var något nytt och spännande. Den var ganska söt. Men jag tycker den funkar ändå. Och den var väldigt god. Så har vi Snickers Almond som också funkade. Väldigt bra. Också en bra kombination. Men jag är inte helt såld på mandlar tyvärr. Men ändå en god bar. Mer än godkänt. Och Twix, som tyvärr var min största besvikelse där. Jag älskar som sagt Twix och jag hade stora förväntningar på den. Den här var väldigt tråkig, väldigt torr. Otroligt torr till och med. Väldigt torr och tråkig helt enkelt. Nej, jag är otroligt besviken på Twix. Men ändå helt okej. Okay. Inte jättedåligt. Så. Men den som jag tyckte minst om var faktiskt Milk Duds. Så jag tycker att de var väldigt... Men just den här konstiga... De sitter fast här till. Just den här konstiga eftersmaken, de har smält ihop här. Just den här konstiga eftersmaken som förstörde det för mig helt enkelt. Som smakar liksom en blandning mellan kartong och... Kartong och lite medicin sådär. Så att, alltså det var inte jätteäcklig. Men just den här någon konstig liten efterton som jag inte riktigt gillade. Annars var den helt okej. En svag trea fick den. Helt okej godis ändå. Även trots sin... Bistra eftersmak. Jag hoppas ni gillar den här videon och det kommer en till video med amerikansk godis nästa vecka. Så håll utkik efter den. Om ni gillar något av det här godiset, om ni har testat det godiset, kan ni gärna skriva i kommentarerna. Och skriv vad ni tycker. Det var allt för den här gången i alla fall. Tills vi ses nästa gång. Stay sweet.